Okej Christian, vi har firat på torget här. Fantastiskt mycket folk här, eller vad säger du? Ja, oh, det är helt fantastiskt. Det är så kul att se att alla Sundsvallsborna ställer upp och kommer här. Och det är en fantastisk känsla för oss, absolut. Kan du tro att det skulle vara så här bra anslutning? Ja, lite folk skulle eller hade jag trott att det kom, men så många, det är så fantastiskt kul att se. Alltså. Engblom, Laszlo. Vi har just blivit hyllade på torget, eller ni grabbar i alla fall. Du har fått en tröja. Ja, det är min stad, Laszlo. Är det någonting du kan stå för där? Min stad, absolut. Jag älskar Sundsvall. Så här. Och vet du, vad tycker du om firandet här från folket som kommer idag? Då? Ja, det är skitkul alltså, verkligen jätteroligt. Jag sa innan att du skulle komma kanske 100 personer, 100 eller någonting. Men det var bra uppslutning och man fick en rejäl avtackning, så det var jättekul. Man kan höra på din röst att du idag nu då på, under det här firandet har skrikit hes. För det var nu du var hes, va? Ja, precis. Okej, okay. Emil också. Ja, det var nu precis nu du har varit hes. Jag har inte skrikit så mycket de andra dagarna. Så. Nej, precis. Orkar du fira, fortsätta fira i veckan här? Ja, firandet håller på en vecka till i alla fall. Och kanske några veckor till. Så det blir mycket trevliga timmar framöver med grabbarna. Daniel Slipper, Niklas Larsson. Yes. Grabbarna. Vi har just blivit firade av tusentals, kanske mer än tusentals, kanske tiotusentals. Nej, bra mycket folk i alla fall. På Sundsvalls torg här. Vad har ni att säga till alla som kommer här nu då? Fira dig. Ett stort tack. Ja, helt fantastiskt. Matt, jag trodde faktiskt inte det skulle komma så mycket folk, men det blev en riktigt bra tillställning. Jag tror det var kommunen som fixade, så de ska ha ett stort tack också. Ja. De som inte kunde komma hit och som satt hemma och i förtvivlan, kan ni hälsa något snällt till dem ändå då? Ja, stort tack för stödet alla matcher och kanske om de var där, eller gå och kolla på TV också. Det är väl det. Ja, det var synd att missa den här fina tillställningen bara. Några från Svalöv som du saknade kanske? Ja, det kan vara lite långt att åka, men ja, de får skylla sig själv. Men de som håller på oss runt om i Sverige och så här nu då, några hälsningar till dem också? Ja, de är GIF 08. De ska ha stort jävla tack. Stort alltså. De har varit grymma. De har överallt i södra Sverige också, de har varit där och stöttat oss, så det har varit grymt. GIFarna verkar liksom älskas av alla runt omkring hela världen. Ja, nu i alla fall. idag är det ju lätt att göra det faktiskt. Ja, det är lysande, gubbar. Fortsätt att fira. Ha det bra.